Skulle haft fyra såna här saker runt där du någonstans kan tack. Try to find me. Har du placerat sängen ändå? Mm. But don't kill me. Har du placerat? Nej, det var det stället. Du är inte authorized på Niklas. Nej! Nej. Dog du? Nej. Hjälp mig! Kan du ta ut ammo? Ja, ta ut ammo därifrån, Nicke. Vilken? Shot kanske öppnar någon för din dörr. Jag hade sitta. Var du rädd, Kentuck? Jag tar ju ammo. Oh fuck, vem skiter? Ah, det är bra. Dog du nu? Jag kan ju inte säga ändå. Sådär för mig.